Uppgift nummer 20. En cirkel har ekvation x upphöjt till 2 minus 2x plus y upphöjt till 2 minus y är lika med 0,5. Ligger punkten 1 och 2 på cirkeln då? Motivera ditt svar. Så jag skulle kunna skriva så här. Att x är 1, så har jag 1 upphöjt till 2. Så tar jag med 2 multiplicerar med 1. Addera med 2 upphöjt till 2, så tar jag med 2. Och jag skulle fråga, är det lika med 0,5? Och det här är minus 1. Och det här är 4 minus 2 plus 2. Och så får jag 1. Så har jag 1 är inte lika med 0,5. Så svaret här är nej. B. Cirkeln har sin medelpunkt i 1. Och 0,5 bestämmer cirkelns area. Så har vi ju cirkelns ekvation här. Så har vi x minus 1 i kvadrat. Addera med y minus 0,5 i kvadrat är lika med r upphöjt till 2. Det vet vi inte än. Så har vi x upphöjt till 2 minus x. Addera med 1. Addera med y upphöjt till 2. Med 2x här, förlåt. Och sen subtraherar med 2 multiplicerar 0,5i. Subtraherar med 0,25. Alltså 5 upphöjt till 2 i 25. 0,5 där 0,25. Är lika med r upphöjt till 2. Så har jag ju den är jätteviktigt för oss. Och den är jätteviktigt för oss. Okej, så har vi x upphöjt till 2 minus 2x. Addera med y upphöjt till 2 minus y. Plus, vi har ju 1 där och vi har 0,25 där. Så 1,25 är lika med r upphöjt till 2. Som ni ser nu, den här hela är exakt samma som den då. Så. Och det skulle vara lika med 0,5. Så skriver jag den. Lika med där. 0,5 plus 1,25 är lika med r upphöjt till 2. Då har jag 1,75 är lika med r upphöjt till 2. Så min r nu är roten ur 1,75. När man beter redan radien så har vi area är lika med radien upphöjt till 2. Nej, det behövde inte vi. Multiplicera med pi. Så har vi 1,75. Multiplicera med pi. Så får vi area cirka ungefär. 1,75 pi. 5,5. Cirka 5,5. 5,5. Area enheter. So